Vad heter Norges huvudstad? Iglo, Oslo, Ollon eller Albin Olsson? Miniräknar ni med sig igen? Ja, det fanns ingenting i reglerna som sa att man inte fick det. Jag har räknat ut det nu. Vilken kamera ska jag visa? Jag har 0,750. Ja, men om jag vänder på den så ser vi resultatet här. Jag tror att det är Oslo. B. Oslo. Enligt mina beräkningar, ja. Gratulerar till 1 000 000 kronor. Tusen tack.